Just nu på instationen har vi alltså hemmaföraren Jimmy Bratt. Han var ju över för några år sedan och åkte på Island och sa det var fruktansvärt. Platt och bra fäste. Då ska vi se hur han klarar det här. Nu har han en svår kant upp här, men jag tror att han har både rutin och motor så han klarar sig. Titta, lätt som ett plätt och det är oerhört. Och 310 poäng fick vi då in för Jimmy Bratt, vår hemmaförare som är på väg att detaljera ner för spiketornet här. Och nummer 55 är klar, upp trotterhängen Dragon Wagon. Och han har en Cadillac 513 motor. Alltså det finns ingen begränsning i den bilen. 31 har han under huvudet, 350 låda som de flesta har. Och nu tittar han istället. Vi ser honom. Plockar upp hög höjd. Ja, det är han. Ja, och här har vi alltså nöten. Löser han det här. Han kollar iväg, han har en banmarkering. Det är alltså löst, men där kommer också lite rutin in att han jobbar sig tillbaka in i banan och plockar värdefulla poäng i slutet. Mycket bra. Det ska ha den största nummer på den, kan vi säga. Och det här går på tomgång än så länge. Nu kommer vi att se skillnad just i svängen här, vad man kan på precis göra med en sån här kraftig motor. Men han går väldigt långt ner. Han går ner. Okej, vi ska se här. Han är ju inte dummare än han backar lite antagligen och gör ett försök. Vi ska se hur det blir med den saken eller om han tycker att det är färdigåkt. Men annars så finns ju möjligheten att backa och det är löst kan vi säga med den motorn man har. Snacka om att det här låter gott. Och nu ska vi se här om rutinen kommer in. Här är definitivt killen som kan klara det här. Ja, ni ser att det är löst, han kanar ordentligt. Då ska vi lyssna och se hur det går här för Daniel. Ja, det verkar vara bra snurr i grejerna. Och här kommer mjukt, det är duktigt mjukt. Ja, det här ser riktigt riktigt. Inte vara sämre än att använda hemåkan utan för fasen. Det är bara att hissa på, säger jag som inte betalar. Det finns en möjlighet, nej! Jo! Vad vi gillar när det går sådär. Ja, det rör sig nog en stadig felkörning där skulle jag kunna tänka mig. Och då är frågan här om man vågar ge sig på den sista biten. Titta! Sista grejerna att köra på har han. Mellan 800-900 hästar och rutin. Det ska bli mycket spännande att se hur han attackerar. Om det är som vanligt att han tar det här med lite förstånd eller om... Ja... Det sägs ju att han har börjat gasa lite grann här. Och det är det vi ska se nu, mina vänner. Vilken bottenlös kraft det finns i den. Han verkar snara på rätt så hyggligt så att det här talar väl för att den ska kunna vara genomförbar. Ja, alltså utan allt för stor ansträngning. Ja, nu ser det bättre ut här. Då ska vi se hur det funkar för honom den sista avgörande biten här. Otroligt snygg bil att titta på faktiskt. Och be fan, häng på, häng på! Ja, nära, nära! Inget grepp, varken fram eller bak, han hänger precis under här i målporten. Men det är bra kört, det blir bara bättre och bättre. Och då tar lite boxering på den där, häng knuff!